Så, god morgon. Det vi ska prata om idag, det är först och främst det här med syntaxstyr översättning. Om ni kommer ihåg att man bakar in, man har sin grammatik, alltså syntaxen för språket, och sen bakar man in i den, antingen att man bakar in semantiska aktioner som kan göra saker, eller att man har det vi kallar semantiska regler. Och vi ska titta lite på det och sen hur man kan använda det här när man bygger syntaxträd för någonting. Men jag tänkte ta upp en sak innan som kan vara bra att tänka på. Och det är skillnaden mellan å ena sidan prioritet och associativitet för operationer och å andra sidan beräkningsordning. Ni kommer ihåg att prioritet och associativitet bestämmer hur parsen ska tolka till exempel ett uttryck. 2 minus 3 minus 4 gånger 5. Ja, då är det ju så att gånger har högre prioritet eller precedens än vad minus har, så att man måste börja med att gruppera ihop gånger. Sen så har ju förstås minus samma prioritet som minus, så att då räcker det inte med prioritet, utan vi måste titta på associativitet. Och de allra flesta operatorer är vänsterassociativa, så vi bygger upp från vänster på det här viset. Så att vi får ett träd som ser ut sådär, 2 minus 3 minus resultatet av 4 gånger 5. Beräkningsordning däremot. Eller evaluation of order på engelska. Evaluation order. Det är en annan sak. För om vi tittar på det här, så när man sen optimerar den koden i kompilatorn, så skulle det mycket väl kunna vara så att den börjar med multiplikationen och sen gör subtraktionen. Eller tvärtom, bara man har bägge klara när man kommer dit och ska räkna ut. Så beräkningsordningen är en annan sak. Och i det här fallet så spelar det ingen större roll för resultatet. Men säg att vi har ett uttryck som det här. Jag anropar två funktioner och lägger ihop resultatet. Ja, det är inget konstigt med hur trädet kommer att se ut. Det är liksom plus här och sen anropen till F och G. Men vilken körs först? Det kan ju ha betydelse. Om de har sidoeffekter, det vill säga till exempel att de skriver ut saker, ja, då spelar det ju roll vilket man kör först. Den eller den. Och det är det som är beräkningsordning. Och till exempel i C så prioritet och associativitet är ju väl definierat, men beräkningsordningen i ett sånt här uttryck, det är inte definierat. Så det kan bli vilket som helst. Det skulle kunna leda till en del problem. Ett exempel är ju sådana här saker som A är lika med A plus A plus plus. Nu är det kanske inte som vanligt att man skriver så här. Men om man har den här satsen, ja, vad ska man göra? Jo, det ska ta, ni vet vad A plus plus när man skriver plus plus efter betyder. Ta först värdet och använd det i beräkningen. Och sen plus plus öka värdet på A. Så vi har variabeln A här med värdet 17. Så skulle man ju kunna tro att det här blir ju 17 först. Och sen blir det också 17 och sen ökar vi 17 så att det blir 18. Eller vi ökar A så att det blir 18. Men det spelar ingen roll, för sen ska A få värdet 34. Men det kan man inte alls vara säker på. För igen, beräkningsordning. Det är nämligen så att det här plus-plusset, det kan göras lite när som helst. Det kan hamna efter tilldelningen. Så att resultatet blir 35. Eller till och med 18, för att den lägger 18 i A
eftersom den ska öka med 1 och utgå från 17. Så det här är vad man i C kallar för odefinierat beteende. Och samma sak, vilken ordning är FOI anropar sig. Och relaterat till det är det som på engelska heter short circuit och på svenska då borde översättas med kortslutning. Jag vet inte om man verkligen gör den översättningen. Om man har till exempel i en if-sats, om i är mindre än 10 och ai är skilt från 0. Säg att vi har en array A med 10 element. Först kollar vi att indexet i är i arrayen. Och sen då, om det är i arrayen, så kollar vi att på den positionen så ligger inte en nolla. Om det nu var så att det här kunde beräknas på 2 sätt. Först det där och sen det där. Eller först det där och sen det där. Ja, det skulle ju vara väldigt dumt om i var 17 och så börjar den att försöka accessa ett element i arrayen som är utanför. Så därför för vissa operatorer, just de här logiska och eller, så är det definierat så att den där görs först och sen görs den där. Och det är också definierat så att om den här blir falsk, ja, då går man inte vidare och jobbar. Man vet att hela uttrycket blir falskt, för att ett falskt värde och ett annat värde blir alltid falskt. Men dessutom har man sagt att då ska inte den där räknas ut. Så det är det som är kortslutning, att man stannar. Samma sak med eller. Om det här blir sant, ja, sant eller vilket som helst annat värde blir ju sant. Så då behöver man inte räkna ut resten och kommer inte heller att göra. Så att man stannar där. Så skill på beräkningsordning och hur parsen delar upp uttrycken. Det är inte riktigt samma sak. Då ska vi gå vidare med våra syntaxstyrda översättningar. Vi har ju nämnt i alla fall den här syntaxstyrda översättningen för att man utgår från grammatiken. Och lägger in, som vi sa, antingen semantiska aktioner. Och då kallar vi det ett syntaxstyrt översättningsschema. Translation scheme på engelska. Eller så gör man så att man gör en sorts tabell med produktionen av grammatiken och sen en semantisk regel. Och då kallar vi det en syntaxstyrd definition. Och jämför man med till exempel inmatningsfilen till Bison då, så det verkar ju påminna ganska mycket om ett syntaxstyrt översättningsschema, för att det är semantiska aktioner. De körs i en viss ordning. De kan ha sidoeffekter så att de till exempel skriver ut saker. Om vi då tittar på den syntaxstyrda definitionen här. Så tanken är nu att man bygger, eller man tänker sig att man bygger ett, vi gör så här istället. Vi utgår från ett uttryck, 2+3. Och sen bygger vi parsträdet för det. Och med någon rimlig grammatik så skulle det kunna vara så här att ja, det där är ett uttryck. Och det i sin tur består av 2 uttryck som man har plussat ihop. Och respektive uttryck består av 2 och 3. Och vi har haft en enkel grammatik som såg ut någonting i den här stilen. Att expression kunde vara expression plus en annan expression. Och expression kunde också vara ett tal. Ja, det är ju den grammatiken vi behöver. Och så tittar vi på om man nu ska räkna ut det här. Ni kommer ihåg dollarvärdena i Bison. Våra dollar är lika med dollar 1 plus dollar 3 och liknande saker som ni kunde göra.
Det där var ju då tilldelningar. Det här var semantiska aktioner. Men om vi tittar på det här då. Ja, vi tänker oss att vi lägger på det vi kallar attribut, egenskaper på varje ord. Till exempel egenskapen värde. Och vad skulle man kunna tänka sig att värdet på 3? 3 kanske. Om jag nu kallar det här talet 3 för ett uttryck, vad har det uttrycket för ett värde? Ja, det borde ju bli 3 också, det vill säga att vi tar bara värdet av det talet. Samma sak för på andra sidan. Värdet av talet 2 är ju rimligen 2. Värdet av talet 2, när vi kallar det för ett uttryck, är fortfarande 2. Och när vi kommer till ett uttryck som är en addition, vi lägger ihop 2 stycken uttryck, ja, då blir ju värdet av det där uttrycket plus värdet av det där uttrycket, det vill säga 5 i det här fallet. Och om vi nu i vår syntaxstyrda definition här skriver upp produktionerna tillsammans med hur vi räknar ut värdet, så har vi en syntaxstyrd definition. Exempel. Jag sa att vi gör en tabell. Vi har produktion här. Vi har den semantiska regeln här som säger till exempel att man ska lägga ihop de här. Och att vi kallar det för semantisk regel. Semantik har ju med betydelse att göra. Och vad den säger är att, ja, vad betyder plus? Jo, det betyder att vi ska lägga ihop värdena. Så om produktionen, alltså vår expression, kan vara expression plus expression. Och för att skilja dem åt nu så får vi sätta dit ett litet index här. Låt oss kalla dem för expression 1 och expression 2. Och för att få värdet på denna så tar vi värdet av den plus den. Och då får vi hitta på något sätt att skriva det. Till exempel kan man skriva expression punkt värde. För att komma åt attributet värde i varje nod här. Och vad sätter vi den till? Jo, det var ju värdet på expression 1 plus värdet på expression 2. Så. Då har vi angett med hjälp av de semantiska reglerna hur vi räknar ut värdet av plusnoden där. Och vi kan ju ta vår andra produktion. Att ett uttryck kan vara ett tal. Och vad skulle vi göra då? Jo, värdet här till exempel är ju samma som värdet av talet. Så kanske kan man då skriva tal.värde. Så att vi får värde. Och dels så påminner ju det här om de semantiska aktioner som vi har i Bison. Vi bara kopierar en nivå upp i trädet. Och vi kommer ihåg att, ja, var kommer 3:an från början? Jo, det är ju skannen som läser 3:an i inmatningen, ser att detta är ett tal. Och vilket tal är det? Jo, det är talet 3, det lexikaliska värdet. Så att det lexikaliska värdet blir värde här. Okej. Sen skulle man kunna ha andra attribut här. Till exempel datatypen. Om vi tar, som det är i många språk, att heltal, det här, 2/3 heltal, och heltal plus heltal blir datatypen och heltal. Ja, då har vi datatypen int där. Och bara för att jag kallar 3:an för ett uttryck så har den fortfarande typen int. Och sen på samma sätt på andra sidan. 2:an är ett heltal. Typen på uttrycket som består av 2:an är ett heltal. Och när man har heltalsaddition så här, så
typen blir i många språk i alla fall. Helt. När man gör på det här viset då, så att man har attribut som man skapar på det. Det kan man kalla för en attributgrammatik. Det betyder inget särskilt förutom att det är en grammatik med, som sätter attribut med semantiska regler. Och det här kallar vi för syntetiserade eller genererade attribut. Det är liksom, de flödar så att säga uppåt i trädet. Det skulle kunna vara möjligt att ha attributvärden som åker neråt i trädet istället. Säg till exempel att vi har någonting i den här stilen, en variabeldeklaration i C. Och så gör vi ett träd av det som säger att detta är en deklaration, typen är int, och sen har vi variabler, nämligen variabeln x och variabeln y, och så tar det slut. Ja, då skulle man kunna ha ett typattribut som säger int. Det kommer från att det står int där. Det flödar uppåt i. Men sen så åker det neråt i trädet här. Så att x och y får datatypen int. Så när vi sen lägger in dem i symboltabellen, så, eller rättare sagt, de ligger redan i symboltabellen för det har skannat redan faktiskt. Men sen så kan vi då sätta typerna i symboltabellen för x och y. Okej. Okay. Förutom datatyper och värden så kan man använda det här när man bygger syntaxträd. Och då kan man ju undra lite, vadå, vi har ju redan ett träd här, ska vi göra ett till? Det här är ju egentligen inte nödvändigtvis någonting som vi har byggt. Det där är någonting som vi har åstadkommit genom att tillämpa de här reglerna. Och som vi har sett, att parsen bygger ju inte automatiskt något träd. Ska man få ett träd uppbyggt som man sen kan traversera, som är noder och pekar, och då måste man göra. Så vi kommer att se sen att även man kan ha ett attribut träd som används för att lagra det träd som man bygger upp allt eftersom man kommer högre och högre upp i det här låtsasträdet som inte finns på riktigt. Hänger ni med på det? Alltså har man en pekare till? Vad sa du? Har man en pekare till en träd? Eller det... Ja, då kommer istället för värdet 3 eller datatypen int så kommer man ha en pekare till ett träd som man håller på att bygga upp här. Vi kommer att se det så att det blir kanske lite mer konkret. När man ska bygga de här riktiga fysiska syntaxträden då, så vi kan ju börja med att prata lite om det här med parsträd och syntaxträd. Jag tror att vi har sagt det förut i alla fall, men låt oss repetera det. Parsträd. Som även ibland kan kallas för ett konkret syntaxträd. Och vad konkret betyder i det här fallet, det är att allting är kvar. Man har inte så att säga abstraherat bort någonting. Alla icke-terminaler från grammatiken är kvar. Jag ska visa med ett exempel vad det där betyder. Till skillnad från ett syntaxträd, eller som det kan kallas ibland abstrakt syntaxträd, och abstrakt i den betydelsen att man har tagit bort vissa saker, man har abstraherat bort dem. Och då har man tagit bort en del, så att det är bara operatorer och operander, alltså de saker som operatorerna opererar på, som är kvar.
Och som exempel, det är lilla uttrycket A minus 4 plus C. Och gör vi en tokenström av det så blir det ju kanske A en identifierare, sen kommer minus, sen kommer ett tal, sen kommer operatorn plus och sen kommer en identifierare till. Och så ska vi ha en grammatik som vi kan använda för det här. Och låt oss säga att grammatiken ser ut så här. Grammatik. Vi har E som står för expression, det är alltså uttrycket. Och vad kan ett uttryck vara? Jo, vi kan ha ett uttryck redan och så hakar vi på plus term på slutet. Det är ju det vanliga sättet för att få vänster associativ operatorer. Har vi till exempel det här uttrycket A minus 4 så kan vi haka på plus C på slutet. Eller så kan vi göra samma sak med minus. Och T står för term, expression och term. Eller så kan uttrycket vara en ensam term. Och de här termerna då? Ja, det kan vara en identifierare. Eller det kan vara ett tal. Eller så kör vi det här med att man kan ha parenteser, vänster parentes, ett helt uttryck E och en höger parentes. Så. Och vi har ju sett liknande grammatiker förut. Det här är en grammatik som klarar uttryck med variabler och tal, parenteser och plus och minus. Det är inga prioritetsnivåer här för att plus och minus har samma prioritet. Däremot så är jag vänster associativ, så det blir aldrig någon tveksamhet om att A minus 4 ska grupperas ut först. Om vi nu gör ett parsträd för det här. Ja, då ska vi rita upp hela härledningen från E till vår tokensekvens. Tokensekvensen har vi här nere. ID minus tal plus ID. Och här uppe har vi E. Och det är ingen tvetydig grammatik, så det finns bara ett sätt man kan göra det på. Man måste börja med att tolka denna första identifierare A som en term enligt den här regeln. Sen, ja, man kan bygga trädet på en massa olika sätt. Jag kan hoppa hit bort nu och tolka det här talet som en term, så kan jag hoppa hit bort. Och jag kan börja bygga uppifrån. Men slutresultatet kommer bara vara ett enda möjligt träd. Det är det som gör att grammatiken inte är tvetydig. Sen så kan jag säga att den där termen, ja, jag tolkar den som ett uttryck E. Enligt den här produktionen här så säger jag att E kan expanderas till T. Och nu när jag gjort det så kan jag använda regeln för minus här och säga att det här uttrycket minus den termen kan bli ett uttryck. Så. Och sist då så har jag det där uttrycket plus den termen. Ja, de blir det här uttrycket som jag ville ha som slutresultat. Som rotnod i trädet med en startsymbol. Så, det är parsträdet. Det finns en nod för varje produktion. Alla icke-terminalerna är kvar. Trots att, ja, att den här variabeln är en term, är ett uttryck, det har inte så mycket nytta att veta. Och därför så kan vi göra om ett nytt syntaxträd. Det vill säga, vi stryker alla onödiga noder. Att denna identifierare är ett uttryck, nej, jag blir inte om det. Att det här talet är en term, eller den där identifieraren är en term, det gör vi inte om heller.
Och sen, för att förenkla lite grann, så flyttar jag upp operatorerna till lupinerna på det här viset. Och vad blir kvar? Jo, ID minus 12 plus ID. Om jag sen skriver ut att det där var A och det där var 4 och det där var C, så får man det vanliga sättet att rita upp det då. A, 4, C. Syntaxträ eller abstrakt syntaxträ. Det vi vill göra nu, det är ju att bygga syntaxträdet fysiskt. Vi ska ha en strukt med diverse fält på det här viset, med pekare hit och dit. Här står det att detta är en plusnod till exempel, här kommer vi till en minusnod. Här kommer vi till en lövnod för en variabel med värdet C. Här har vi då två stycken lövnoder, en annan för variabel, och vilken variabel? Jo, variabeln A, en lövnod för ett tal, vilket tal 4A. Och ni kommer kanske ihåg att vi såg hur en sån här strukt kunde se ut. Vi så att vi vill ha en strukt treenode som ska börja med något typ av märkfält som talar om vilken typ av nod det är. Och för att det ska funka så kan vi antingen ha några define-tal, eller så inför vi en enum som heter treenode-type. Bara något sätt att markera varje nod här. Till exempel plus, minus, id och tal. Enummar i C, då får man ju värden 0, 1, 2, 3 kommer att bli på plus minus i. Breadboard define har också funkat. Så vi börjar med att ha ett märkfält. Treenode type. Type får den heta. Och sen hade vi pekarna neråt, och det blir ju sån här strukt treenode-pekare. Så jag skriver strukt treenode-stjärna. Och jag för mig att vi kallade det för args förra gången, som argument till exempelvis plus. Och då behöver vi max-args. Så. Och max-args. Vad är... Räcker det med 2 eller? Vi pratade om det tidigare här, tror jag. Räcker det med 2 eller måste vi ha fler träd? Subträd under varje nod. Ja, vi kan ju ha... Det är möjligt att vara andra kursen jag fått sådana här i, så att jag ska inte... Det är inte säkert att ni har glömt det, utan det kommer jag att ha sagt det till. Vi kan ju ha syntaxträd även till andra saker än uttryck. Till exempel om jag har if-sats. Den här if-satsen, den kan vi göra till ett syntaxträd. Jag har if. Och hur många subträd behöver jag under den? Jo, jag behöver dels villkoret, sen santgrenen och sen falskgren. Så under if-satsen så har vi 3 subträd. Och man skulle kunna rita det på det här viset då. I så fall så gör den här tilldelningen, sätt C vilken är det.
I annat fall, om villkoret var falskt, så gör tilldelningen att sätta E lika med F. Och där behöver vi i alla fall tre stycken noder, tre stycken subträd under if-noden. Och om vi tänker oss se då, så det mesta antalet är for-loopar. För där har vi ju faktiskt först en grej där som är ger startvärden eller initialiseringen. Sen ett villkor, sen uppräkningar och sen själva satsen. Så här har vi en, två, tre, fyra grejer under om det är for nod. Så låt oss sätta define max arg, så låt oss sätta det till 4. Så att det uppplatser 4 subträd under varje nod. Sen om det är en lövnod, då gjorde jag så att vi har ett tredje fält här, en tredje medlemsvariabel i strukturen. Vi kan kalla den för leaf value. Om det är en lövnod, det vill säga ett tal eller en variabel, så lägger vi talet där, eller variabelnumret. Så. Sen vill vi ha några operationer här. Vi kommer ju att använda om det är C, malloc, eller om det är C++ new, eller om det är Java så heter det också new där. Och, dito i C sharp, beroende på vad det är för språk man använder. Så ska vi allokera de här noderna i trädet. Och för att dölja det då, så säger jag att vi har en operation som heter mk-node. Skapa en nod. Och i den så ska vi då skicka med typen, operationen. Och sen argumenten. Arg 1, arg 2 och så många argument som man behöver. Så den där mk-nod får då allokera plats för nod. Och returnerar pekaren till den, så att för när vi så småningom är klara, så vill vi att det här trädet nu hanteras med hjälp av den pekaren till rotnoden. Och för varje ny nod vi skapar, så ska vi lägga in pekare till den i föräldranoden ovanför. Och sen gör vi en mk-leaf som gör en lövnod som man kan skicka med ett om man vill skapa en lövnod för en variabel, så skickar du med id. Och vilken numret på identifieraren. Respektive om vi ska göra ett tal, så skickar vi med tal. Och som andra argument, vilket tal det var. Tanken är då att vi ska kunna skriva en sån här syntaxstyrd definition, för semantiska regler i vår grammatik, som räknar ut attributvärden. Men de attributvärdena ska vara pekare till det här fysiska trädet som bygger upp. Så, låt oss kolla på det. Ja, och jag vill ju påminna igen om att det inte, man måste inte bygga trädet. Utan vi har ju sett att man kan räkna ut värden och man kan till och med generera kod. Vi har ju 2.9-programmet som genererar postfixkod, den bygger ju inte något träd. Men med sådan, så ska vi skriva upp vår
syntaxstyrda definition. Vi har samma grammatik som förut. Som klara plus och minus och parentesen. Med produktioner och semantiska regler i en tabell så här. Produktion. Att ett uttryck kan bestå av ett uttryck som vi redan har och så hakar vi på plus och en term på slutet. Och för att skilja detta i och detta igen så sätter vi lite detta här. Och sen ska vi då skriva en semantisk regel. Och ni kommer ihåg att vi hade värde och typ som exempel på attribut. Nu ska vi införa, låt oss kalla den NP som nodpekare. Den är alltså inte ett tal eller typ, utan det är en pekare till det här riktiga allokerade fysiska trädet som vi såg i exempel. Det vill säga, värdet av nodpekare för hela uttrycket kommer att bli, och ja, när vi har hittat plus här, ett uttryck plus en term, då ska vi allokera en plusnod. Så jag anropar mk-nod och sen märker jag att jag kommer inte få plats med mina semantiska regler. Jag utökar lite grann så att det får plats. Och då är det förstås en plusnod jag ska skapa. Och denna plusnod här som ser ut så här ska ju ha pekare till subträdet med uttrycket E1 och subträdet med termen T. Så ska det se ut. Det vill säga, jag skickar med från uttrycket E1 här så får jag också en nodpekare. Och från termen T så får jag också en nodpekare. Så. Samma sak med minus, det blir ju nästan exakt samma. E1 minus T. Nodpekaren då, och då gör vi mk-nod. Och enda skillnad är att vi skriver minus här istället för plus. Sen har vi också en produktion till för termen. Om jag hade att det här uttrycket är egentligen en term, det är nämligen talet 3. Ja, jag kommer att göra en, eller termen här, kommer att ha en nodpekare som pekar på en sån här lövnod. Där det står tal, och vilket tal? Jo, talet 3. Vad kommer nodpekaren här då? Om jag kallar den här termen talet 3 för ett uttryck, behöver jag bygga om någonting i trädet? Nej, det är ju samma nodpekare. Så att där, ungefär som att värdet fortfarande är 3, så trädet är fortfarande samma träd. Det vill säga, jag skriver helt enkelt att e.np är lika med t.np. Då har jag fått till de här tre produktionerna för uttryck. Sen har jag term också. Och vi kan börja med den här som säger att om jag sätter ett uttryck vilket som helst innanför parenteser
Så kan jag kalla det en term. Och det är inte så mycket konstigare än det här. Det är bara det att nu kommer trädet och ser ut så här någonting, att det där uttrycket med parenteser kan vi även göra från ett här. Ja, den här kommer att ha en nodpekare till ett träd. Och vad kommer den här vara för nodpekare? Samma. Ja, det blir ju samma, så att jag ska bara kopiera den där nodpekaren till träd. Och vi ska se exempel på hur det blir så när man gör det här. Vi ska rita upp det, men om vi skriver upp reglerna först, så jag bara tar trädet från det här uttrycket och kopierar det till trädet för term. Och de sista, vi hinner kanske ta för rasten. Vi hade ju att en term kunde vara en identifierare och en term kunde vara ett tal. Där ska vi göra de här lövnoderna. Ja, man skulle ju kunna tänka sig att skannen gör lövnoderna, så att när den hittar en identifierare så får vi från skannen en färdig lövnod. Det är ju möjligt att göra så. Men låt oss tänka oss att det funkar som en skanner som vi har sett hittills. Att vi får, vad är det för något? Jo, det är en identifierare. Och vilken? Ja, så får vi bara att vi talar om vilken identifierare det var. Och då ska vi då säga att den här termens nodpekare, då ska vi göra mk-leaf här. Och vi skickar med id. Och sen på något vis så ska vi få det lexikaliska värdet. id.vilken skriver jag. På något vis har skannen till oss talat om vilken variabel det är. Och samma sak med tal här, t.np blir då mk-leaf igen. När vi skickar med tal. Och sen, vilket tal har vi på något vis fått från skannen? Det kanske ligger i variabeln tokenval, det kanske ligger i elval. Eller vi har på något vis ett attribut där på själva talet. Och som sagt, vi ska se det här som ett på göra ett exempel med det här och rita upp efter rasten. Okej? Okay? Rast.